Och nu en inside look i Jeffreys liv från hans vänsterhand. Jag tror handen är på väg till alkoholskåpet om jag känner Jeffrey rätt. Nu ska vi se här. Handen går upp. Ja! Vad söker han efter? Haddington? Smakar skit. Ah, Jameson! Vi ska se om han får upp korken. Jajamän, han får korken och... Hur fan ska han dricka? Han är en hand! Jaha, nu går vi hit istället. Här. Ja, en statykatt. Prynatskatt. Så klättrar vi upp här. Alltså fortsätter vi. Vart är vi på väg nu då? Ja, vi är på väg. In i badrummet verkar det som, jaha. In i badrummet. Jaha, vi ska in i bastun. Jag tror jag kan gissa vad som händer näst. Ja. Han ska fixa till den runkvänliga bastutemperaturen. Ja! Ja, välkommen tillbaka till en ny del i Jeffreys liv. Från perspektivet av hans vänsterhand. Vi ska se, vart är vi på väg? Jaha, vi är på väg ut. Read on, bitches!